allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Och det här är ingenting mindre än Indie Beauty. Och jag har fått den här skickad till mig utav Indie Beauty. Indie Beautys adventskalendrar kommer att säljas på Indie Beautys egna hemsida i år, precis som förra året. Och jag måste säga, jag måste börja den här videon med att säga att jag är typ lite besviken på hur de har hanterat adventskalendersäsongen förra året. Indie Beauty var också ett sånt där märke förra året. Det vann en av mina så här mest prestigefyllda kategorier. Den var jättebra, den var så fin, vilket innehåll, wow. Och den är onekligen jättefint i år, men de har gjort väldigt mycket förändringar som jag inte riktigt vet vem som har bett om. För det första så är det ingen kalender längre. Jag kan spoila lite och visa så här. Produkterna ligger bara här i. Inga påsar, inga lappar, ingenting. Ett, då är det ingen adventskalender. Jag vill bara säga det. Det är en julbox, det är en box, det är inte en kalender. Och jag har fått ett långt mail här med informationen ifrån Indie Beauty. Och jag är jättetacksam att jag har fått den informationen innan. Men de har 4 adventskalendrar i år. De har valt att bara skicka en till mig. Om den här videon får många visningar och ni skriver många kommentarer här nedanför, så kanske jag väljer att själv köpa de andra. För att de är väldigt annorlunda. Jag har fått hela innehållet, jag har haft en vän som har kollat, alltså här hemma, en vän, Fredrik, sedd festman som också bor i det här huset. Han har dubbelkollat och det är ganska stor skillnad på de olika. Och jag har också fått den som är combination skin, så den är inte heller riktigt för mig, men det spelar ingen roll, här öppnar vi för er. Och jag tror att motiveringen ifrån Indie Beauty är att här i så är det flest av nyheterna som Indie Beauty släpper. De har alltså 4 stycken adventskalendrar i år. En för dry skin, en för combination skin och en för oily skin. Och sedan har de också en mystery one som det inte står någonting om. Och minst så tror jag att jag vill köpa mystery grejer. Men om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att konceptet är lite konstigt. Ett, att det inte ens är adventskalender, det är necessär med produkter i. Det är vad det är. Och jag är inte super excited about it om jag ska vara ärlig. Jag hade otroligt höga förväntningar för att den var så sjukt bra förra året. Nu har jag inte kunnat läsa hela den informationsgrejen för att jag vill inte spoila för mig själv innan jag öppnar den. Och när den kom hem här så tänkte jag bara wow, vad den är fin. Och den är jättefin. Men det är ingen kalender. Eller det är en julbox. Så det är vad det är. Som sagt, är ni taggade, gillar ni den här, ni vill se de andra, lova mig att lämna en kommentar här nedanför, så lovar jag försöka få tag i de andra om jag ens kan köpa dem då. Tills de släpps. Men som sagt, är den här jag har fått av Indie Beauty, jag är jätteglad och tacksam för det. Vi får se vad det blir av hela grejen. Jag vill också jättegärna höra er tanke på hela konceptet. Och jag vill börja med att säga den här, om jag inte sa det nyss, jag tyckte att jag gjorde det. Fy fan vilken gullig necessär. Och nu kommer jag göra som jag gjort andra gången när det är en sån här liten do it yourself. Jag öppnar locket bort från er och sen så tar jag upp en produkt. Och vad jag känner här, jag vill inte titta för att jag vill bli överraskad. Men vad jag känner här i, så ligger bara produkterna rakt upp och ner. Det är inget... Det är ingen adventskalender anda alls faktiskt. Och det tycker jag är lite besviken, lite ledsen, I'm sorry. Okej, Indie Beautys hemsida i alla fall. Jag är helt övertygad om att innehållet kommer bli bra. Så nu ska jag ska släppa det. Nu har ni hört vad jag tycker. Vill ni att jag ska öppna de andra så öppnar jag de andra. För det är stor skillnad på dem. Okej, jag är mest taggad på den där mystery grejen dock. Hur som helst, nu ska vi fortsätta. Den första produkten som är i Indie Beautys adventskalender 2023 är deras Squalene Refreshing Dry Shampoo. Jag har en sån här i mitt badrumsskåp. Just nu, eller det är mitt badrum just nu, jag älskar den här, den är svinbra. Nej men det är ett jättebra torrschampo. Bra pris, ni har pratat om det 1000 gånger, har också vunnit årsfavoriter. Älskar, det här är en av deras absolut bästa produkter tycker jag. Så det är jättemånga som kommer tycka om den, I'm sure. Sen är det, jag gissar att det är det, vilken fin färg. Jag har ju en sån här gul innan. Som ni säkert har sett om ni har sett mig hudvårdslajva på Instagram eller så. Det är ett av deras hårband och de är den här, du vet, lite fluffiga vad ska vi säga, materialet. Lättare än vad man tror att använda. Jag har ingen aning om de rekommenderar, men jag har slängt in den här i maskinen. Alltså i tvättmaskinen. Med mina saker, jag har inte kört den i 60, ni vet, där bakterier och sånt dör. Men jag har ju inte haft den här någon annanstans än på huvudet där jag förhoppningsvis är relativt ren. Så, men det har funkat jättebra, trots att det är plast i mitten liksom. Sökt liten grej, jag vet inte om det där räknas som en lucka. Eller om det är, alltså som sagt, det går inte. Det blir bara en mystery box, jag blir ledsen. Ja. Deo! Det här är deras Intense 48 Hour Protection Deodorant. Och den här vet jag att jättemånga älskar. Jag vet att till exempel Felicia, bra Felicia, älskar den här. Jag vet att det är jättemånga som tycker om den. Jag har väldigt svårt med flytande
deodoranter, punkt. Jag använder gärna krämdeodoranter för att jag får väldigt ont i köttlarna som är under min armhåla. Jag har alltid haft det problemet även när jag var barn. Så jag vågar inte testa så mycket nya deodoranter. Men det sagt så har jag hört jättemycket bra om de här. Och ni vet ju säkert det, men Indie Beauty är ju veganskt, cruelty free, gjort i Sverige. Ja, superkul. Superfin deodorant. Åh, det här är en av mina absoluta favoritprodukter, punkt. Jag har den här i badrumsskåpet hela tiden nu. Jag har redan köpt en ny för ett tag sedan, den här är så bra. Det här är en av deras senaste släpp som de kanske släppte i, jag vet inte, februari, I don't know, jag gissar. Det är i alla fall deras Superfood Hydrating Toner. Och det är en ganska fet, nej det är en rik, den är inte fet, det är en ganska rik återfuktande ansiktsvatten. Och den är så trevlig. Jag bara, åh putte, den är så trevlig. Men den här är verkligen så bra. Den är ganska rik som sagt toner som du kan klappa in i huden och få jättemycket bounce och fukt och lyster i huden. Som jag verkligen gillar. Älskar. Hela det släppet var väldigt bra. Jag har lagt i en sak själv här i, jag ska se var jag la den någonstans. Jag har lagt i en sak själv här i. Det är från samma släpp som den här. Och jag fick det i mitt mail ifrån dem när Indie Beauty skickade den till mig. Att den här produkten var restad när de plockade ihop mitt exemplar av kalendern. Och därför så var den inte med i kalendern. Men den kommer att vara med i kalendern när ni köper dem. Och det är nämligen det här. Och jag hade en hemma såklart. Den här är jättebra. Det här är deras SPF 30 Everyday Face Cream. De släppte samtidigt de här. Hela det här släppet var så himla bra. Och det här är alltså en dagkräm med SPF 30 som är så, den här är ju, har jag redan öppnat såklart, ni ser hur den ser ut. För att den här är ju från mitt badrumsskåp. Den här är så himla rik utan att vara oljig eller fet. Man får en dunderfin lyster, sitter jättefint under smink. Jag gillar att det är SPF 30 även om man kanske inte använder tillräckligt mycket för att få det fullvärdiga skyddet. I love it, it's really good. Så den är jag jätteglad på med den här. Fan, det tar emot att säga adventskalender alltså, det gör det. Det här är inte en adventskalender för mig. Mist! Antioxidant Hydrating Facial Mist. Det här är en refresh och hydrating mist. Jag vet inte om det här är samma som de har använt hela tiden. Eller som de har haft hela tiden. Du vet, de har ju gjort en ganska tydlig rebranding. Jag älskar alla de nya färgerna och deras nya kampanjer och så. Men jag är lite osäker på om det här är samma som de har haft. Men i alla fall en face mist. Återfuktande och refresher, så det är inte en setting spray liksom, utan det är en face mist. Which I like. Alltså den typen av produkt gillar jag. Ska ta någonting i en kartong nu. Här är en kartong. Åh, det här har också varit en av mina favoritprodukter från Indie Beauty. Det är deras 3 i 1 exfoliating facial mask. Det här är alltså en exfoliering som funkar på tre olika sätt. Den har korn i sig. Den har också, är det enzymer och gud, jag vågar inte säga glycolic acid, det va? AHA tror jag det är. Det står inte på framsidan, jag kan ju läsa på. Jo, här står det. Trippelverkande ansiktsmask med BHA, AHA och enzymer. Och den här är bara, den här är ljuvlig. En av de sakerna som jag gillat längst ifrån Indie Beauty. Den är dock ganska rivig, så inte för ofta och inte för länge. Var ganska snäll mot huden när ni använder den här, för det är en jävligt rik produkt. Nu måste jag dra upp mina byxor igen. Jag håller på att få värmeslag i det här rummet. De här lamporna är ju döden död. Super, super trevlig produkt. Som sagt, verkligen en av Indie Beautys bästa. Och de nya färgskalorna är så fina. Okej. Okay. Tar vi något mer i kartong. SOS Spot Treatment är den här. Jag tycker inte att den här funkar. Jo, eller? Den funkar, men personligen så föredrar jag ett finplåster mer. Jag tycker att jag får snabbare resultat. Och jag vet inte om den här hjälper mot spots som är mer på grund av att man är oljig. Det finns olika typer av finnar eller olika typer av tilltäpptheter i huden. Och de som är gjorda mer för att man är oljig och kloggade på det, det har inte jag så mycket problem med. Då kanske den här hjälper bättre. Det är som en punktbehandling då för finnar och orenheter. Och jag tycker att ett finplåster funkar bättre. Då får jag väldigt lite finnar dock. Så den kanske inte riktigt är target till mig either. Jag kan säga det, hittills så är allting i fullstorlek. Så jag gissar att nästan allting här i är i fullstorlek. Det var det ju verkligen förra året. Jag tror inte att de har backat på det liksom. Ska se här om jag hittar något litet här i. Nej. Vi har fått, oh det här måste vara något nytt. Oj vad roligt. Det här är Retinol Renewal Night Mask. Är verkligen retinol någonting som vi vill använda som en mask? Det vill vi ha i våran rutin. Det här är i alla fall en nattmask med 0.1% retinol. Bra nybörjarretinol skulle jag gissa. Applicera på torr rengjord hud 2-3 gånger i veckan. Också rimliga liksom grejer. Tvätta ej av.
använd mig sällan om irritation uppstår. Också bra direktiv. Undrar vilken... Gud, vilken spännande ny produkt. Jag trodde inte att Indie Beauty skulle droppa en retinolprodukt, alltså. Det känns ju jätteroligt, det är ju otroligt inne. Och jävlar vad snyggt färgval de har gjort på masken. Okej, okay, kul, det här är en helt nyhet. Den ska vi ju definitivt lägga i magen som ska prova ASAP-högen. Sen tar vi något stort. Kan inte namnen på kroppsprodukterna. Alltså i huvudet. Det här är Radiance Renewal Body Scrub. Det här är det svårare än någon rebrandar. Jag känner ju liksom igen direkt, vet, så här, färger, fonter och så. Jag vet inte om jag har testat den här eller om den här också är ny. Men den heter i alla fall Radiance Renewal Body Scrub. Den har pomegranate, vad heter det, enzymer. Gud vad jobbigt, det här är lite provocerande. På den här till exempel så står det på svenska och engelska. Den här står det bara engelska på. Men det här är i alla fall en exfoliering till kroppen med AHA och pink pomelo extract. Vad fan är, jag vet inte om man säger det så. Men det står i alla fall att den också ska funka på känsligare hud, kroppser. Jag tänkte, ska vi se om jag kunde dofta på det, men ja, vad spännande. Jag vet inte om det är gamla eller om den är en helt ny produkt också. Men kul, jag älskar att testa bodyprodukter. Det är också lite lättare att utvärdera än ansiktet ibland. Nästa produkt är deras Soft Hydrating Cleansing Mousse. Det här måste vara den som de har haft hela tiden. Jag tycker inte att den är supersoft. Den är väldigt, väldigt bra för den är väldigt effektiv. Men på mig som är väldigt torr, och som sagt, den här är gjord för combination skin. Så den är verkligen inte gjord för mig. Men det här är en mousse-rengöring helt enkelt. Superfin produkt, men inte för mig. Jag som är torr vill behålla alla oljor jag har i huden, och det kan inte jag göra med den här. Den rengör zip allt. Vill du känna dig sådär squeaky clean, då är den här för dig. Och det vet jag att jättemånga tycker om. Därför. Undrar om de har något system på vilka produkter som är vilka färger. Om det är serier eller om det bara är random, att du vet såhär, att gröna är för all skin types. Eller nej, jag undrar bara det, jag vet inte det. Jag vet inte om de har en tanke, de har säkert en tanke. Oh, den här fick vi också i förra årets adventskalender. Det här är deras Gentle Exfoliating Toner. Och det här är en jättesnäll exfolierande toner. Alltså ett ansiktsvatten som kommer att exfoliera din hud. Och det här är en väldigt, väldigt snäll sådan. Så om du tycker att det är svårt att hitta en exfoliering som du får resultat av, men som ändå är snäll mot huden, så att du inte blir röd och irriterad och så vidare, då är det här faktiskt ett jättebra alternativ tycker jag. Jag har tyckt om den här kanon mycket. Och den applicerar man ju då på torrt rent ansikte. Och under typ krämer, serum och så vidare. Några kvällar i veckan, max. Really good. Vi har bara fullstorlekar hittills, eller jag antar att den här retinolmasken, det är 50 mil, så jag gissar bara att den är i fullstorlek. Oh, här har vi, undrar om jag kan gissa. Ja, det kunde jag, den var nära. Det kan vi ta i samma då. Vi har Care and Protect, Repair Conditioner och Shampoo. Och de här är inte i fullstorlek. Med det sagt så är det två väldigt bra storlekar. Det är 75 ml. Den här kommer räcka er super super länge. Det är i alla fall för deras färg, eller för färgat hår. Dry Damaged Colored Hair. Så alla som har gjort någon typ av kemisk behandling på håret. Och det har ju jag. Jag ska snart förhoppningsvis gå till frisören. Ja, den här låter så gott också. Jag har inte hört så jättemånga prata om shampoo och balsam från Indie Beauty. Jag tänker hela tiden att jag ska testa, men det blir inte så. Ja, men jag älskar stylingprodukterna, så jag tänker att de borde vara duktiga på shampoo och balsam också. Älskar också att de lägger i shampoo och balsam. Vad är vi på nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Om alla produkter är sin egen så har vi 14 produkter. Och shampoo och balsamet är de enda inte fullstorlekarna vi har. So that's exciting. Sen har vi, åh, det här är från deras nya serie. Det här är precis, hela nya glow-serien har jag precis fått hem. Men inte hunnit testa än. Det här är deras Vitamin C Bright Ice Cream. Och inte ice cream som äta, utan ice cream. Och den här har fått jättefin recension. Jag vet att både Felicia, Natasha och de som jag pratar väldigt mycket om, liksom hudvård och sånt generellt, tycker om de här. Eller det tror jag, alltså jag ska inte ta gift på det, men jag är ganska säker på att jag har hört dem säga att de tycker att den här är nice. Och jag är ju inte världens biggest fan av vitamin C, jag har aldrig varit, jag tycker inte att jag får några fina resultat. Jag tycker att huden blir känsligare och mer irriterad. Med det sagt, de vitamin C-produkterna som faktiskt funkar för mig, funkar så himla bra. Så jag är taggad på att testa den här, som sagt jag har den redan redo att hoppa in i badrumsskåpet, men de har inte kommit dit än. Men superkul med ytterligare nyhet. Som sagt, jag är osäker på om body scrubben är ny, men jag tror det. Så jag har ändå
3 helt nya produkter hittills. Vilket jag tycker är nice. Oj, oj, hej, hej. Nästa produkt är deras Intense Bakuchiol Hydrating Face Cream. Det här är de som tidigare har varit vita. Du vet, de har rosa serie och vita serie. Och det här är då de som har varit vita. Tycker mycket, mycket, mycket bättre om än den andra dagkrämen. Så jag är jätteglad att det är den här som är med. Super, super trevlig dagkräm, helt enkelt. I like this one. Många av er, fan, ganska mycket kvar. Vi har en liten fluttiluring. Här har vi en liten face mask applicator. Det har vi inte haft tidigare, tror jag. Jag tror att den här är ny. Det är alltså till för att applicera face masker på ansiktet eller något annat om du tycker det är kul. Och det är en helt okej utfyllnad, tycker jag, i en adventskalender. Alltså det kan ju liksom inte bara vara, det är inte många som klarar av att göra 20-25 luckor, eller 24-25 luckor med bara fullstorlekar liksom. Det måste vara något lite sånt där. Och då tycker jag att en sån pensel är rimligt. Sen så har vi deras Intense Hydrating Serum med pre- och probiotic. Och den här är också jättenice. Ett ganska rikt serum som sitter jättefint under smink. Den är rik, den är återfuktande, den stärker huden. Den jobbar på att den ska vara balanserad och mjuk. Och jag har gått igenom säkert 2 flaskor, vilket är mycket för mig. Som testar så himla mycket nytt smink. Och den är väldigt, väldigt trevlig. Och jag skulle säga också att den här funkar till de flesta hudtyperna. Just för att den både stärker och återfuktar huden utan att vara tung eller fet liksom. Så I like that one. Vi ska se här vad som gör med sig. Sen har vi A Moisturizing Oil Wash. Det här är alltså, jag bara men jag kom på att jag, det här är inte en ny grej. Det här är oil washen som de har på pumpflaska. Det här är då en mini igen, fast den är 75 ml. Så att det är en travel size, så inte en mini ska jag säga. Och det är alltså en jätteåterfuktande kroppscleanser. Som är till för, alltså det är en oljerengöring som är super, super snäll och lätt att skölja av. Alltså den är supersnäll, supermjukgörande. Och sen när man tar lite vatten så löder den liksom upp trots att det är en olja från början. Superbra om du har känslig hud, torr hud. Nu när vi går in i vintern och höstburret liksom, så tror jag verkligen att jättemånga av er kommer till gången. Den är jättefin. Jag har slängt fler saker på golvet nu. Det här är också en av deras absolut bästa produkter. Det här är antioxidant cleansing balm. Vi har pratat om det förut, det finns 2 typer av cleansing balm. En som är, ni vet, det här sorbetiga, lätta, ofta vita i färgen, du vet, som oljar till sig och sköljer av väldigt, väldigt lätt. Kan ibland ha svårt att ta bort allt typ av smink och så vidare, men den är inte speciellt fet. Sen har du den här typen av cleansing balm som är väldigt fet och väldigt oljig. Och kan ibland upplevas som att den är lite svår att få bort. Med det sagt, den är inte svår att få bort, den är bara svårare. Och det löser man enkelt genom att ha en blöt liten handduk eller bara blöta lite mer helt enkelt. Och den här tar bort allting. Alltså allt. Vad rinner den är. Det kanske är för att det är så varmt här inne. Men svin, trevligt barnprodukt. 100% har du inte testat en oil cleanser till ansiktet. Svinbra alternativ. Har tipsat om den så många gånger genom åren. Vi har en hög produkt till. Ska se, jag ska bara få tag i en. Här har vi deras 48 hours lip balm. Det här är också en fullstorlek. Som sagt, det är definitivt mest fullstorlekare i den här. Så det är ju en bra value om du gillar Indie Beauty. Det här är i alla fall 48 timmars moisturizing lip balm med ceramider, vitamin E, ascolin. Det är ett läppbalsam. Det är jättebra. Alltså det är verkligen det. Det är ingenting speciellt, men det är jättebra. Också deras Arbutin och Licorice Glow Up Moisturizer. Det är också då från den här Glow-serien. Och jag har, som jag sa tidigare, inte hunnit ställa in den i mitt badrumsskåp än. Men det här är alltså en lystergivande, superfin tydligen under makeup och så. Det står att det är lätt pigmenterad ansiktskräm, det visste inte jag. Med ljusande arbutin, lakritsrot, hyaluronsyra och barriärstärkande aminosyror. Använd innan SPF. More even skin tone. Är det här alltså en sminkprodukt? I have to try this. I'm excited! Och den är 50 ml också, så såklart fullstorlek. Riktigt bra. Och sen har vi, är det 2 saker kvar eller? Ligger en, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 och 23 och 24 ligger här. 23 då är deras Intim Soothing Cream. Det här är alltså en mjukgörande kräm för intimområdet som lugnar, återfuktar och skyddar. Och jag har använt den här
Du vet, jag får mycket, alltså jag är ganska tjock och det gör att mina lår går ihop, men också precis vid ljumskarna, typ där skinkorna, vad ska jag säga, alltså där skinkorna går till ljumsken liksom fram, där får jag skavsår väldigt lätt så fort det är varmt ute. Och den här har varit en lifesaver i sommar faktiskt, på dem kvällstid då, för att det ska liksom läka, och den har varit så bra. Så jag tycker om den här, vad kul. Jag har den dock i den gamla förpackningen, så det var kul att få den nya. Den blir definitivt en stay. Och sista produkten som vi har i den här Indie Beauty adventskalendern, eller lådan, whatever, är deras Moisturizing Ceramide Body Lotion. Och det här är alltså en Nourishing och Strengthening Deeply Hydrating Cream. Och den är också trevlig. Jag har den här fullstorlek hemma också. Jag älskar att smörja mig, och det här är en perfekt vardags moisturizer. Moisturizer. Och det är vad som är i Indie Beautys superfina necessär för combination skin. Och det är det jag har att bjuda på. Om ni vill se vad de andra innehåller, så ska jag försöka få tag i dem. Då måste ni lämna en kommentar här nedanför. Vad jag har förstått det som, så lanseras de lite senare i september, jag tror kanske efter löning. Jag tror inte att jag fick ett datum, men lite senare. Jag har inga reklamlänkar till den här, tror jag. Om jag har det så kommer jag uppdatera här nedanför. Annars så finns de som sagt på Indie Beautys hemsida. Får jag tag i de andra och ni vill se de andra, så kommer jag öppna dem. Jag är absolut positiv till det, eftersom jag tycker att Indie Beauty är väldigt bra. Sen tycker jag återigen, och jag vill verkligen säga det, för att jag tycker det är lite konstigt. Jag tycker att det är konstigt att kalla någonting en adventskalender när det inte är någon typ av adventskalender. Det här är en necessär med grejer. Det här är ett value pack, en... jag vet inte, det är inte en adventskalender. Det spelar ingen roll att det är 24 produkter här i. För mig är det ingen adventskalender, och det tycker jag är synd. När Indie Beauty gjorde kanske... ja, topp 3 bästa kalender förra året typ. Så tror jag också att några av er kommer att bli besvikna. En del bryr sig inte alls. Good for you. Och man kan ju givetvis fixa det själv om man vill. Men jag vet inte om jag tycker att det är liksom... ja, jag vet fan. Jag tycker att det är en jättefin blandning av produkter. Superbra val, bra pris. Sa jag ens priset? Det gjorde jag nog inte. Jag vet inte om jag har priset här utan... ja, nu kan jag läsa lite mer. För att jag... kommer inte spoila någonting mer. Oh, den börjar för övrigt säljas den 24 september. Den kostar 1499 kronor och den har ett värde över 4000. Så det är ett bra värde, det är ett bra pris tycker jag. Så definitivt kika in på Indie Beauty om ni är sugna. Men där har ni min recension på Indie Beautys adventskalender. Om man nu kan kalla det 2023. Och lämna jättegärna en kommentar så får jag se vad ni tycker. Det kanske bara jag som är skeptisk. Det är bra, puss och kram, hejdå!